Nu är vi tillbaka till de här provfrågorna som jag inte fick först av någon möjligen Mac USB Linux relaterat problem. Men så här ska det alltså se ut då man laddar upp zip-filen till Abitte-sidan. Då kommer man till bedömning av provet. Vi ser genast här att det är 10 studeranden och än så länge inga bedömda svar. Därefter trycker jag på bedöm prestationerna och här kan jag då se alla svar. Och nu kan jag då klicka i rutan för poängen och med piltangenterna kan jag röra mig framåt och bakåt då gällande ena eleven. Eller så tar jag fråga 1, tar piltangenten neråt och rör mig på det här viset. Här ser vi elev hej hej och där har inga frågor registrerats. Det här skedde alltså då två browserfönster öppnades. Jag sätter ett poäng och här kan jag då kommentera. Då jag har poängsatt alla så kan jag skriva ut. Du har en Mac så har jag genast alternativet att spara som PDF-format. Har du PC så behöver du någon sorts tilläggsbit så att du kan skriva ut direkt i PDF-form. Det här kan jag nu printa ut och då ser vi att första sidan ser vi elevlistan med sammanfattning av poängen. Och sedan kommer det per sida så ser vi både fråga, vi ser svar och sen kommer kommentaren nedanför.